Jag heter Josefin Knave, 24 år gammal och väntar mitt första barn. I den här serien ska du följa mig genom min graviditet. Hej, nu är vecka 38 här och jag är så gravid. Jättesvullen, jättevarm hela tiden. Bebisen är klar, i stort sett, vilket är skönt. Och här har vi magen. Kliar och är spänd. Tack så himla mycket för alla tips från förra avsnittet. Martin läste era kommentarer, jag också såklart. Och sprang till affären och köpte några fler bodys i små storlekar. Och svala, bland annat den här lille. Gullig. Kortärmat bra. Och så fick vi också tips om att sån här omlottknäppta bodys är en smart grej som man slipper dra över huvudet. Det kommer jag ihåg med mina småsyskon och tyckte att det var jätteläskigt att dra tröjor över huvudet just när de var så himla små och så här ostabila i nacken. Så de här kan man ju bara knäppa upp så här och lägga in bebisen i och sen knäppa igen. Finns ju också såna här smidiga linnevarianter som är bra nu när det blir så varmt till vår sommarbebis. Föräldraledigheten har börjat. Det känns faktiskt än så länge ganska skönt att kunna vila lite mitt på dagen, kunna ta saker så här i min egen takt. Jag har märkt att det här med att ha en planerad grej om dagen, det är ganska lagom, det är det jag klarar av just nu. Och nu är det verkligen en nedräkning till bebisens ankomst. Och det blir väldigt påtagligt när man bara går hemma. Så att jag, för att inte bli mer sinnessjuk än vad jag redan är, så har jag gjort en lista att göra innan bebisen kommer. Jag tänker liksom att det är bra att ha någon sorts aktivitet och plan för dagarna för att inte tappa greppet och bara liksom ligga på sängen och googla olika tecken på att förlossningen håller på att starta. Så att nu ska jag i dagarna tvätta alla bebiskläder. Hur tvättar man ett babynest? Jag vet inte, det måste ta reda på. Tvätta typ bäddmadrassen, måste man göra det. Det känns ganska dammig igår. Jag ska tvätta fönstren om jag hinner och orkar någon dag. I måndags så träffade jag två kompisar och förevigade magen. Vi hann faktiskt ta några fina bilder, men sen så blev det storm. Jag ska fixa lite med bloggen, gå till optiken, gå till frisören. Alltså sånt där som man kanske inte känner att man hinner och orkar göra med en bebis på armen sen. Packa babyväska, det måste jag göra. Vad har man i en babyväska? Kan någon säga det? Gud, det är så mycket saker som jag inte vet, känner jag nu. Jag ska också fylla frysen med mat. För det har jag förstått är en bra grej. Att man liksom kan ha lite typ köttfärssås, såser, mat som man bara kan värma sen när man kommer hem med bebisen och inte orkar tänka på om man ska äta. Till att börja med så är det här inte min nya pojkvän utan Martin har klippt sig. Vi sitter uppradade här nu ganska seriöst, men det är för att det är allvarliga grejer på gång. Vi ska nämligen slå vad, helt normalt parbeteende, vi ska slå vad om bebisens, jag vet inte, det första liksom som vi får fakta som vi får om bebisen när den kommer. Och nu filmar vi in allting här så att allting blir liksom dokumenterat och så måste vi komma på något bra pris till den som gissar närmst. Förr eller senare så kommer vi försöka komma på någon egen tid middag. Så då skulle ju priset kunna vara att den som förlorar och gissar mest fel på det här måste liksom betala. Första gången vi får barnvakt så får den som förlorar betala dejten. Ja. Datum när bebisen kommer. Mm. När tror du? Vi har velat lite fram och tillbaka. Ja, alltså jag vill ju, alltså om vi ska gå över tiden, vårt beräknade datum är den 26 juni. Men om vi ska gå över tiden då vill jag att det ska bli den 7 juli för att det låter coolt. 7/7/2014. Mm. Men samtidigt så vill jag ju inte vara gravid så länge. Men ska vi säga den 30 juni, säger jag. 30? Ja, jag var så fel. 4 juli ändå. Det känns som ett sånt där datum. Mm. Jag tror 4 juli. Okej. Vilken tid på dygnet då?
Alltså blir morgon, natt, kväll, förmiddag? Jag tror kväll. Kväll? Ja, jag tror det. Typ klockan... Ja, men kvällen, om man måste 8-tiden tror jag. Det låter för bekvämt, tycker jag. Varför då? Nej, men jag tänker att det ska vara mer såhär 4 på morgonen, att man är så trött. Nej, men jag tänker att, liksom, att vi har varit där inne på förlossningen ganska länge, så att vi kanske kommit in natten innan, eller kanske 2 nätter innan. Ja, okej, ja. Och så liksom det är så drygt att det var en massa tid, och så till slut så kommer han någon himla kväll. Nej, jag tror det är mitt i natten. Jag tar 3:36. Och du tar... Jag tar 20:00. Han ska komma 20:00. Födelsevikt. Då tror jag att han väger... 3700 gram. Jag tror på lite mer, så jag tror på 3958 gram. Tror du att bebisen föds med hår på huvudet, och i så fall vilken färg och om och mängd? Ja, jag tänker, jag får höra att du var ju väldigt hårig när du föddes. Ja, jag hade hår lite varstans, på ryggen och så. Så att jag tror att han kommer ha, jag tror att han kommer ha mörkt hår. Så jag och mörkt. Men då säger jag så här att det är knappt men mörkt. Alltså det ligger så här, tre strån. Ja, men så här 8 små strån på okej. Ja, 8 strån. Ja, men jag vill ha kalufs. Okej. Och så bebisens längd kan man säga. 51 cm. Och jag tror naturligtvis på 55. Så vi får den ens plats? Ja, min bror var, tror jag, 59 när han kom. Va? Var han som vägde 5 kilo? Ja, 5,5. Alltså, jag får sitta till en brås på er sida. Det kommer göra så ont att föda barn. Det var allting för den här gången. Glöm nu inte att kommentera och prenumerera på kanalen här nedanför. Så ses vi om en vecka igen. Om bebisen är kvar då. Okej, det kommer den säkert vara.